Välkommen till Anita Fårservice. Jag heter Anita Kristiansson och äger denna salongen. Jag önskar alla nya och gamla kunder välkommen till oss. Granne med Norén Möbel City, som ingår i en kedja, Europamöbler. Därigenom kan Möbel City hålla konkurrenskraftiga priser och trycka upp en möbelkatalog. Bretagne är en fransk inspirerad mat- och sovrumsmöbel i körsbärsspets. Svaneholm är en gustaviansk matmöbel, lika populär alla årstider. Karpati-serien har varit med i 25 år och utökats så att nu finns det cirka 100 artiklar tillverkade i antikek. Classic Beds är utvecklade av Europamöbler och finns från det enklaste utförandet till det mest exklusiva. Sedan 1905, då är släkten Svankvist ägo. 1986 köpte Gerd Regnman bokhandeln. Idag ägs den av hennes son Erik. Butiken har ett brett sortiment av böcker, kontorsvaror, kort, presentartiklar och är ombud för Svenska Spel och ATG. Välkommen in i vår butik. Nya Mode grundades i början av 20-talet av Hilda Andersson. Hette då förstås bara Mode. Den här affären övertogs i slutet av 40-talet av makarna Olli och Georg Nilsson. Och de i sin tur sålde 1977 till nuvarande ägare. Då bytte affären namn till Nya Mode. Gunnel och Monica hälsar er välkomna till Nya Mode. Vi satsar på kvalitet till rätt pris. Vi för kläder för damer, även för lite yngre damer. För små och stora damer, storlekar 36 till 54. I sortimentet blusar, jumprar, koftor, kjolar, byxor och klänningar. Ytterplagg, hattar och mössor. Välkomna till Gunnel och Monica på Nya Mode. Du hittar oss på Storgatan 112 meter ner från torget räknat.
En bit söderut i Årjäng finner du Västsveriges största tygaffär. Den finns vid korsningen Ringvägen Silgårdsedsvägen. Bugano har gardiner, modetyger, mattor, mattraser, garner, stuvar, vaxduk, kilovaror, gardinstänger, symaskiner, Husqvarna, sytillbehör med mera. Allt det här finns på Bugano, Väst Sveriges största tygaffär. Som vi har fått in på våren. Som ni ser så är det väldigt mycket färg. Jag tar och snurrar på den här ställningen. Då får vi se om ni kan uppfatta något av detta. Det är mycket rosa, lila, cerit. Turkos ska vi inte heller glömma bort. 10 av glada skulle bli med alla dessa tänder i år. Sen till många förtjusning och även få tillbaka de här vina tänderna. Det är alltid i sin tur. Ja, då har vi kommit in till våra forum. Vi är lite stolta på det här, för vi har faktiskt varit fri. Det var kul. Vill ni se ännu mer av det, så ni är väldigt välkomna hit idag. Och Susanne och Elise kommer här. Ta så väl hand om er. Välkomna. Vi ses. Hej då. Hej då.